Demokraterna och deras bröder runt om i Europa har visat sitt fula tryne. Men vi kommer inte att acceptera det. Vi kommer inte tiga still. Vi kommer inte göra det. Är det så modigt att sparka på den som ligger ner? Är det det? Är det som är svenskt? När vi pratar om det här med semantiken, vad som är svenskt och vad som inte är svenskt, så vet vi att det finns ett parti i riksdagen som drar den här svenskheten så snävt så att den bara är nere i Skåne någonstans, helst Sölvesborg. Men vi har visat och vi kommer visa gång på gång att svenskheten är ingenting som det finns ett patent på. Svenskheten är ingenting som någon har monopol på. Den som vill kalla sig för svensk och känner sig som svensk eller inte, det är upp till individen. Och när normen skaver, då är det vi, folket, människorna i Sverige, som visar vad det är att vara solidariskt, som visar vad det är att vara antirasister och som visar vad det är att stå upp för medmänsklighet och humanitet. De två saker som rasister inte tål. Medmänsklighet, humanitet och den känsla av solidaritet som finns när människor går tillsammans för att göra något gott och visa för omvärlden, för Europa, att vi i Sverige har valt en annan väg. En väg som innebär att rasisterna ska ut, feministerna ska in. När vi tittar på vad som har hänt i Frankrike, där en bror jag talade med tidigare idag säger att han skäms för att bo i ett land som har gett sin röst. En fjärdedel av de som har röstat på ett rasistiskt parti. Så kan inte vi heller vara särskilt stolta här i Sverige. När jag tittar på valdeltagandet så ser jag att det bara är en bråkdel av alla som har röstat. Men av de som har röstat så har en tiondel gått och lagt sin röst på ett parti som tydligt har räckt ut handen mot andra rasister i andra delar av Europa. Vi kommer att stoppa detta. Vi kommer att stå upp. Vi kommer inte tystna. Tack så mycket! Vi är organiserade och vi är botemedlet på rasismen som infekterat oss. Låt mig säga det här till er vänner. För varje Peter Mangs finns det 1000 Julia, Soraya och Stefan som varje dag sliter dag ut och dag in för att krossa rasismen. För varje svensk.
riksdagsledamot finns det en panter, en megafon och 10 000 vända ryggar som säger pipa inte längre. Kommer ni orka åt mig? Ja! Om jag kämpar, kommer ni kämpa vid min sida? Ja! Så länge vi bär varandra, mina vänner, är ingenting omöjligt. Och det är vi som är motståndet. Vi är här för att stanna. Krossa rasismen! Kampen fortsätter, rasismen ska krossas.